faktiskt skulle hamna i en situation där det ingick i mina beräkningar. Hur är det med det här? Kommer vi vinna eller förlora? Och att jag faktiskt skulle, ja, i vart fall behöva tänka själv på det här yttersta skyddet som jag har. För problemet är att det är bara jag som har det, och Amelia. Alla andra aktivister inom Piratpartiet, de är oskyddade. Det här hotbrevet som vi fick motta, det riktade sig dels mot Piratpartiet, men också mot styrelsen i Piratpartiet och mot andra aktiva personer. Så den här diskussionen att en svensk politiker eller en svensk politisk aktivist nu de senaste dagarna har pratat igenom med sin familj. Hur är det? Hur stor är risken att vi blir ruinerade för livet och får lov att flytta ifrån huset? Hur stor är risken att jag blir dömd till ett fängelsestraff så att vi får lov att vara ifrån varandra ett antal månader och sådär? Det här är alltså riskbedömningar som vanliga svenska politiska aktivister har tvingats göra den här veckan. Och då är det tråkigt. Ja, det är ett svagt ord, men ja. Då är det tråkigt att tyvärr känner jag inte förtroende för det svenska rättsväsendet i fall som har med The Pirate Bay att göra eller fall som har med upphovsrätten att göra överhuvudtaget. Domen mot The Pirate Bay 2009 var en rättsskandal. Det stred mot allting om hur det ska gå till i en svensk domstol. Jag var själv nämndeman under 7 års tid, så att jag har, ja, vad man brukar kalla rättegångsvana. Pirate Bay-rättegången var helt annorlunda. Här hade rätten bestämt sig från början för att de här ska vi nita till. Och sen så försökte man på olika sätt hitta argument för att göra det. Argumenten man hittade var inte några bra, starka juridiska argument. Men man klämde till dem i alla fall. Dels de 3 personerna som hade anknytning till The Pirate Bay. Två av grundarna, talespersonen. Men dessutom en 4:e person som inte hade dugg med saken att göra. Han hade haft otur, blivit meddragen i svepet. Och den här gången så var rättvisan inte alls intresserad av rättvisa. Den var intresserad av att statuera exempel. Det här har hänt i andra fall senare. Rättighetsalliansen har använt som taktik att ge sig på mellanhänderna, alltså de som förmedlar ettorna och nollorna över internet, de som bygger den här infrastrukturen som är vår gemensamma. Där kan man ju säga, men hur kan de göra det? Det står ju klart och tydligt i lagen, det står i EU:s e-handelsdirektiv som implementerar den svenska lagen om elektronisk kommunikation. Där står att budbärarimmunitet gäller, den som bara förmedlar någonting har aldrig ansvar för det. Posten är Sveriges största distributör av narkotika. Ingen skulle komma på tanken att posten har ett ansvar för det, för det är inte de som gör det. De bara bär fram breven, och sen var det i breven har de inte med att göra, de har ingen rätt att undersöka det. Och som sagt, brevbäraren kan aldrig vara skyldig vad han än har burit ut för brev. Vägverket är inte skyldigt när bankrånare använder vägarna för att fly och så vidare och så vidare. De som tillhandahåller infrastruktur ska inte löpa en risk att bedömas som medskyldiga för att någon eventuellt begår brott. För då skulle ingen kunna erbjuda vare sig vägar eller posttjänst eller internet i det här fallet. Så då tycker man, ja men vi har ju lagen på våran sida, hur kan det här vara ett problem? Jo, för att andra internetleverantörer som också haft lagen på sin sida har blivit fällda, de har blivit fått förelägganden ifrån domstolen som säger att sluta omedelbart med att ge internetuppkoppling till den här sökmotorn The Pirate Bay, annars så får ni betala 500 000 om dagen eller vad det var, någonting i något till exempel. Då kan man tycka så här, okej, domstolarna kanske dömer så, det är rättsröta, men ändå, Piratpartiet kan ju i vart fall liksom låta en domstol pröva om det här hotbrevet som har kommit från Rättighetsalliansen har något innehåll alls. Det skulle vi väl kunna göra. Det kan vi göra. Problemet är att för att få en prövning i domstol, ja, då måste man ju ha advokater själv. Det är ett civilmål. Rättighetsalliansen är noga med hur de gör. I civilmål så har man ingen rätt att få en offentlig försvarare, utan vill man ha en advokat, ja då får man betala den själv. Så det blir några 100 000 även i billigaste fall. Och sen är det så att om domstolen skulle bestämma att det ska vara ett föreläggande här, liksom Piratpartiet får lov att sluta leverera bredband,
Ja, då kommer Piratpartiet i så fall få betala motståndarsidans advokatkostnader. Och det är så att Rättighetsalliansen har alla Sveriges allra bästa och allra dyraste advokater på sin sida. Det är ju det de har, så att säga. Så den advokaträkningen blir inte billig. I något av de här tidigare fallen, så som jag har förstått det, så kostade Rättighetsalliansens advokater 790 000 kronor som då internetleverantören som fick föreläggandet emot sig fick lov att betala, som jag har förstått det. Så att den juridiska spelplanen, tyvärr så är det en spelplan där vi har det väldigt, väldigt svårt att hävda våra rättigheter. Vi har rättigheterna, men vi har väldigt svårt att hävda dem, just för att rättsväsendet i Sverige har visat sig vara korrupt när det gäller saker som har med The Pirate Bay att göra, i synnerhet, och med upphovsrätt att göra i allmänhet. I andra mål så är rättsväsendet ofta bra i Sverige, men här är det amerikanska intressen som väger tyngre. Så det här är inte den spelplan där vi har de största chanserna att nå framgång, tyvärr. Men de bra nyheterna är att den juridiska spelplanen är inte alls den enda. Det finns två till som är minst lika viktiga. Det första är den rent tekniska spelplanen. Den tekniska aktivismen, alltså de här killarna och i viss mån, jag hoppas att det är några tjejer också, som håller The Pirate Bay uppe hela tiden, som håller alla de andra fildelningssajterna uppe, som håller Wikileaks uppe, som klarar av och krypterar av filmer som visar amerikanska krigsbrott, klarar av och krypterar av dem så att de kan läggas ut och visas offentligt. Alla de här jätteduktiga teknikerna som sysslar med den tekniska aktivismen, det är de som håller oss på banan. Det är de som gör att den här diskussionen är en diskussion. För hade det varit så att Hollywood och deras advokater hade kunnat stänga ner The Pirate Bay, just kunnat stänga ner alla andra sajter som de inte gillar av en eller andra anledningen, då skulle vi haft det mycket, mycket svårare. Då hade det blivit en väldigt abstrakt diskussion om att vi ville ha rättigheter att göra någonting som vi i alla fall inte liksom egentligen kunde göra. Men som sagt, tack vare de här hjältarna. Och där vill jag då speciellt nämna de som startade Pirate Bay och de som idag driver Pirate Bay. Jag har själv ingen aning om vilka personer det är, eller vilket språk de talar, eller vilket land de bor. Och det vill jag verkligen inte veta heller. Men jag hoppas ändå att det finns någon som kan skicka mitt djupt kända tack till de här hjältarna. Som sagt, den tekniska aktivismen, vare sig det är att hålla fildelningssajter uppe eller att erbjuda säker kommunikation till aktivister i Syrien, eller som sagt att ta hand om Wikileaks. Det här är en viktig del. Och på den här spelplanen, den tekniska, där är det vi, och när jag säger vi, då menar jag inte just Piratpartiet, då menar jag liksom alla vi i svärmen som vill ha ett fritt och öppet internet. Här har vi ett ganska stort försteg, för våra tekniker är ofta bättre än deras. Så här klarar vi oss. Det är en katt och råttalek och så vidare, men vi klarar oss bra. Det är den andra spelplanen, den juridiska och den tekniska. Men så finns också den tredje spelplanen, den rent politiska. Vi i Piratpartiet, vi är ett politiskt parti, helt enkelt för att vi vill ta oss an den fronten. Det behövs att många olika människor jobbar på många olika sätt för att vi ska kunna bevara friheten på internet och därmed i samhället. Piratpartiet är en sammanslutning för oss som tycker att vi vill använda just den politiska vägen. Och på den här banan, här går det faktiskt ganska bra för oss. Politik, det är alltid någonting långsamt. Det är en långsam aktivitet, långsam sport, och det ska vara en långsam sport. När snabba politiska förändringar händer över en natt, så är de så gott som alltid mycket dåliga politiska förändringar. Så att det här är så som spelet är. Men, som sagt, nere i Europaparlamentet i det dagliga arbetet, när jag och Amelia pratar med kollegor från andra partier och andra länder och allting, så känner vi alltså att det går framåt. Det är en intellektuell rörelse på gång nere i Europaparlamentet och rent allmänt i den politiska sfären. Man kan bli frustrerad över att det inte går fortare, men det viktiga är att det är på gång. Det händer saker.
konkreta exempel på vad vi har gjort nere i Europaparlamentet. Det främsta är vi stoppade ACTA. Hade inte Piratpartiet varit invalda i Europaparlamentet, då hade ACTA-avtalet gått igenom. Det vet jag. Jag såg det från insidan. Jag såg hur tajt det var. I den här Disney-filmen Mulan, om det är någon som kommer ihåg den, där pratar de om att för att vinna det här kriget så kejsaren säger att det kan hänga på en enda soldat på ett enda riskorn. När det gällde ACTA-avtalet, då var vi Piratpartiet verkligen det riskornet. Och det här är vi väldigt, väldigt stolta över. För att det här visar ju att vi kan göra någonting. Det var Piratpartiet på insidan av parlamentet tillsammans med tusentals aktivister runt om i hela Europa som satte ett politiskt tryck. Utan det politiska trycket från aktivister, då hade vi varit rökta, då hade vi förlorat. Men när vanliga medborgare gick ut på gator, skrev mejl till parlamentariker och visade att de brydde sig, ja, då ändrade det hela stämningen in i parlamentet. Då blev det möjligt att vinna, och det gjorde vi. Det här är en konkret seger. En annan konkret sak, det skulle jag säga, det är den här boken. Inte själva boken som sån, utan det faktum att det vi skriver i den här boken, alltså Piratpartiets förslag till hur man ska ändra lagstiftningen så att det blir lagligt att fildela, så att bibliotek och museer tillåts digitalisera vårt gemensamma kulturarv, så att blinda och synskadade och andra som behöver böcker på elektroniska specialformat kan få tillgång till de böckerna, etc. etc. Det här är Piratpartiets plan för att lösa de här problemen. Den antogs som officiell ståndpunkt av den gröna gruppen i Europaparlamentet. 7% av rösterna, så att okej, det är en bra bit kvar. Men jag och Amelia, våra två mandat, vi var bara 0,3% av rösterna. Så vi har i alla fall gått från 3 promille till 7% hittills i parlamentet. Och så här, man känner att det är en rörelse på gång där nere. Jag vet inte hur många seminarier och olika evenemang jag springer på där man pratar om upphovsrätten. Och som sagt, det händer saker. Det går långsamt, men det händer. Jag tror att det finns en chans att om och när vi har kommit in nästa mandatperiod i valen 2014, då tror jag att det finns en möjlighet att det under den mandatperioden faktiskt blir en ändring, att vi får till den här lagändringen, att det blir lagligt att dela med sig av kultur. För så borde det vara, så måste det vara, och så kommer det att bli. Alltså det, hur mycket... Hur mycket Hollywood och de stora skivbolagen och alla deras advokater än håller på, så kan de inte stoppa framtiden för evigt. De kan fördröja den och de kan ställa till mycket skada. Det finns ingenting som är farligare än en döende dinosaurie. För den sparkar vilt omkring sig och bryr sig inte alls om vilken skada den tillfogar. Men den är döende, och det är ett tecken på det. Jag tror och jag vet att vi tillsammans kommer att kunna lösa de här problemen. Och jag hoppas, och jag tror faktiskt också, att det kan gå mycket, mycket fortare än vad Hollywood och skivbolagen och deras advokater drömmer om i sina allra värsta mardrömmar. Jag heter Christian Engström. Jag är Europaparlamentariker för Piratpartiet. Tack så mycket alla ni som har kommit hit idag. Så jättemycket, Christian.